På den här macken är det sluttankat sedan länge. Det är alltså den gamla Prem-macken på Älgvägen, södra Linköping. Och nu i september så ska macken rivas. Jag har tankat själv här ganska många gånger. Men macken lades ner. Det fanns också bilverkstad här inne. Men nu står alltså den här byggnaden och förfaller. Här har vi den gamla biltvätten. Här har jag börjat växa ogräs. Ja, det är tomt här inne. Kanske inte går riktigt då. Det speglar sig glaset här så det går inte att filma riktigt. Det ser ut inomhus. Men macken ska bort. Ja, en hel del graffiti också.